شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይ ጸኒሕኩም شالوم كس فشاملين كس فريد ورمير لوم دما قبل ጊዜ ንጎ ፕሮግራም ሒዝናልኩም ንቀርብ ኣና ሓውኩም ሰላሐዲን ሰሓውና ሲም ንማዓልቲ ልኾን ህይወት ቃል ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ሒዝናይና መጺና ዘለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet från CRG Studio. Broder Saladin med broder Sam. لوم ንካፈሎ ቃል ኩሉ ተስፋታቱ ተፈጽሚ ይድብል Och dagens ord som vi kommer kolla är alla hans löftena är redan uppfyllda. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ካልኣይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 1 ጥቅሲ 20 I andra Korinthierbrevet kapitel 1 vers 20 ተስፋ አምላክ ዘበለ ኣብኡ እወዩ ስለዚ ኸኣ አምላክ በአና ምእንቲ ክኸብር ሲብኡ አሜን ይብል Det står alla Guds löften har i honom fått sitt ja. Därför får det också genom honom sitt amen. መጽሐፍ ቅዱስ እንተዳ ጽኒዕናዮ ብፍላይ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ምስ በጻሕና ኩሉ ነገር ፍጻመ ከም ዝሓዘ ብክርስቶስ ኢና ንሪኦ När vi läser Guds ord speciellt i Nya testamentet så inser vi att alla Guds löften har fått sitt ja. ስለዚ ክርስትና ተስፋ እንዳገበርካ ትነብሮ ህይወት ዘይኮነስ ኣብ ፍጹም ነገር ትነብሮ ህይወት እዩ Så det kristna livet är inte ett liv där man lever i hopp. Det är ett liv man lever som man har redan fått. ምክንያቱ ኩሎም ተስፋታት አምላክ ንዓና ብክርስቶስ ኢየሱስ አካል ለቢሶም እዮም ተፈጺሞም እዮም Och det är för att alla hoppen i oss de har blivit fullbordade i Kristus för oss. ንኣብነት ኣብ ሓድሽ ኪዳን እንተዳ መጺኹም ፈውሲ ተስፋ ይኮነን ፈውሲ ድተፈጸመ ሐቂ እዩ Så när ni kommer till nya förbundet så inser man att helande det är inte ett hopp, det är redan något som är fullbordat. ክትፍወሱ ኢኹም ዘይኮነስ ተፈዊስኩም እዩ ጉዳይ Så det är inte att ni ska bli helade, det är utan att ni har blivit helade. ጽድቅ ተስፋ ይኮነን ጽድቅ ዝተፈጸመ ሐቂ እዩ Rättfärdighet är inte ett hopp, det är något som har blivit fullbordat redan. ሕድገት ኃጢአትና ተፈጺሙ እዩ Förlåtelse för synden är redan በረኸትና ተፈጺሙ እዩ Vår välsignelse är redan fullbordat. ኣብ ሓድሽ ኪዳን አምላክ ብክርስቶስ ገይሩ ንኩሉ አካል አልቢስዎ እዩ I det nya förbundet har Gud genom Kristus satt i alla hopp ett klädsel. Han har redan satt sitt ja. ስለዚህ ንእግዚአብሔር በጃኻ እንዳበልና ገለ ነገር በሕጂ ክንጽበዮ አይግበአናን እዩ Så vi borde inte stå och vänta snälla till Gud från menuren. ምክንያቱ ኩሉ ኦሬዲ ሂቡና እዩ Det är för att han har redan gett oss allt. ኣብቲ ዝተዋሃበካ ግን ኣዒንትኻ ተኸፊቱልካ መመለላስ የድልየካ Men det vi behöver det är att våra ögon öppnas för att inse vad vi har redan fått. ካልኣይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 1 ጥቕሲ 3 ከምዚ ይብል I andra Petrusbrevet kapitel 1 vers 3 så står እቲ ብፍልጠት ክብሩን ደግነቱን ዝጸዋዕና ኣምላኻዊ ሓይሉን ህይወትን ንፍርሓት እግዚአብሔርን ዝኸውን ኩሉ ካብ ዝህበና ይብል Det står hans gudomliga makt har skänkt oss allt vi behöver för liv och Guds fruktan genom kunskapen om honom som har kallat oss med sin härlighet och godhet. ሪኢኹም ኩሉ ካብ ዝህበና ይብል ተቃል Det står han allt som han har gett oss. ዳስ ዋይ ቃል አምላክ በትክክለኛ መንገዲ ክንርድኦ እንደሕር ጀሚርና ኩሉ ናትና ምዃኑ ኩሉ ኣብ ኢድና ከም ዘሎ ኣዒንትና ከፈተልና ይጅምር När vi börjar förstå Guds ord på rätt sätt då inser vi att vi har redan fått allt och allt tillhör oss när våra ögon börjar öppnas mer och mer. ስለዚ አምላክ ነቲ ዝሃበካ በእምነት ኣብ ክትነብር ከተስተማቕሮ ዳእምበር እንደገና ኣብ ናይ ምልማን ዓለም ክትነብር አይደለን እዩ Gud vill inte att du ska stå och bedja konstant för det du har redan fått. Han vill istället att du ska inse och få ta emot det genom tro och leva i det. ምሕረት እንተዳኢልኩም ንስኹም ቀደም ዘይምሕራት ዝነበርኩም ሕጂ ምሕራት ኢኹም ይድብለና ቃል አምላክ Till exempel om ni vill ha förlåtelse, det står innan var ni inte förlåtna men nu har ni fått förlåtelse. ንሱ ከም ዝመሓረኩም እመኑ Var trygga i att han har förlåtit er. አምላክ ከም ድባረኸኩም እመኑ Lita på att han har välsignat er. እግዚአብሔር ኩሉ ናትኩም ከም ድገበሮ እመኑ Lita på att han har gjort allt för er. ንሱ ጥዕናኹም ሙሉእ ከም ድገበሮ እመኑ Lita på att han har gjort er hälsa helad. ስለዚ ናይ እግዚአብሔር ቃል ነቲ ዝተፈጸመ ናይ እግዚአብሔር ተስፋ ኣብኡ ከም ትነብር ይትገብረካ Så Guds ord gör att du lever fast i det hoppet som är redan fullbordat. ስለዚ ሓደ ሰብ ብሓቂ ናይ እግዚአብሔር ቃል በትክክል ይግለጸሉ እንተዳኣሎ ኣብ ህይወቱ ካፍታ ሓደ ዝረአ ንቃል አምላክ ኣብ ሕጂ ክነብሮ ይጅምር Så en av de resultat vi ser när en person förstår Guds ord på riktigt det är att man börjar se resultat när man börjar se det livet i dens person. ስለዚ ሰብ ንቃል አምላክ በትክክል ብዝተመገቦ መጠን ኣብ ናይ ሕጂ እምነት ክመላለስ ይጅምር Det är därför när en person börjar förstå Guds ord han börjar vandra i det livet. እግዚአብሔር ኩሉ ነገር ከም ዝሃበና ይፈልጥ Han förstår att Gud har gett oss allt. እግዚአብሔር አምላክ ተስፋታት ሁሉ በክርስቶስ አካል ከም ዘልቦ ይፈልጥ Och den personen är medveten om att alla löften som Gud har gett tidigare är redan fullbordade. ስለዚ ኩሎም ተስፋታቱ ኣብ አምላክ አሜን ኮይኖም እዮም Så alla dens löften den personen väntar på har redan fått sitt amen. አምላክ ኣብ ህይወትና ንኽነብሮስ አሜን ይልና አይነት ነገር
Och Gud har sagt sitt amen för att vi ska kunna leva det i våra liv. ስለዚህ ነታ ኣብ ኣምላኽ ኣሜን ዝተባሃለ ተስፋ ኣባኻ ከዓ ኣሜን ኮይኑ ካብሎም ምንባር ጀምር Så lär dig leva det du har redan fått amen från Gud, att du säger amen och börjar leva det. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.